Nej, inga problem. We got one guy circled. I got serious interest in that. Här är alltid ett otroligt drag när vi spelar. Och ja, men en period så får man ju ha dem bakom sig i ryggen. Och det är alltid häftigt. Det är ett otroligt tryck. Apropå det här med tryck och press. Du kommer in i säsongen, du ska dela ansvaret med Joel Lassinantti. Men så blir det inte så, utan du får egentligen ta hand om allting på egen hand. Hur har det varit? Det känns som att jag har höga förväntningar på mig, ja, men med att prestera och att på något sätt vara en ledande roll i laget, vilket jag tycker är kul och vilket jag själv har på mig också och vilket jag vill leva upp till. Så fick jag bra stöd av spelarna och ledarna och ett fortsatt förtroende när det gick bra. Och det bygger ju både människan och målvakten som spelar i mig själv. Jag tycker det har varit en rolig start på säsongen och hoppas att jag kan fortsätta hålla i det. Hur har det varit att hantera pressen? Alltså, som så pass ung målvakt som du ändå är, och du gör ju egentligen andra säsongen nu på den här nivån. Det har sina upp- och nedgångar. Vissa dagar kan det vara väldigt enkelt att komma ut och spela, men andra dagar då kan det vara jobbigare helt enkelt när det går emot dig. Så man får ta det som en liten nypa salt ibland och ha ganska öppet mindset. Men till och från kan det vara tufft med de förväntningar man har på sig. Hur jobbar du för att utestänga de här känslorna? Med mycket med min inre känsla, liksom, berömma mig själv, tänka på vad jag kan göra bättre. Vad man vill pusha mig, och jag ska inte behöva ha ett behov av att veta vad andra tycker eller vad andra säger. Sen måste jag ta hjälp av dem jag har runt omkring mig, för de har mer kunskap än vad jag har. Jag är bara nyss fyllda 19, så jag är inte den som vet allting i den här världen. Och kan jag ta nytta av alla och få en input, säg att de hjälper mig med 1% var, ja, då blir jag några procent bättre hela tiden. Då är jag villig att lyssna på dem och lita på dem för att det ska hjälpa mig att kunna bli en bättre målvakt och en bättre person. Jeppe var ju redan erfaren när han kom hit. Han hade spelat jättemycket matcher redan i U16, J18, varit uppe och tränat med J20. Så att han var väldigt erfaren på ett sätt, men ganska oerfaren av att träna. Inte så jätteväl fysad och inte så van att träna hårt, liksom måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Så att det var en ganska stor omställning för honom att komma och börja jobba på hockeyn på morgnarna och så sen på kvällsträningar och sen spela på helgerna. Och hur kunde det yttra sig då från hans sida? Nej, men allting var jobbigt. Det var jobbigt att ha mig på is och stod och skrek åt honom och spela klart och jobbigt att orka liksom med fysen efteråt, och sen var han van att vara ganska pigg på helgerna när han skulle spela match, så vi sa att du kommer aldrig vara pigg från och med nu, du kommer att få spela oavsett om du är pigg eller sliten, det är bara liksom att köra. Så att det var en ganska stor omställning. Ja, länge sedan man spelat två matcher på två dagar. Och nu draftad i första rundan som första svensk någonsin på målvaktssidan. Hur är han idag? Det har ju hänt jättemycket. Nu är vi som 4 år senare. Så att sakta men säkert så har ju poletten trillat ner säsong för säsong. Han är jättemycket mer välfysad nu. Och jag tycker att han har en helt annan inställning till
till träning och till vad man uträttar på träning. Och att det är tävling varje dag och det är liksom där man blir bättre. När jag kom upp hit så var det ett helt annat tankesätt med att fysbiten är minst lika viktig som isen. Kan du spela en match i veckan men du kan fysa varje dag och bygga en stabil grund, liksom, då är det bättre än att du spelar tre matcher och ingen fys under veckan. Vilket jag ganska snabbt förstod, okej, det här kommer att vara väldigt gynnsamt för mig. Jag kommer behöva bli bättre tränad för att orka Bulans 2 timmars träning varje dag. Och sen ska jag klara av att spela matcher på det också. Då kommer jag behöva orka och göra 100-procentiga träningar, och då är fysbiten nästan viktigare än isbiten. Good evening and welcome to the 2021 NHL Draft. Congratulations to all of the players who will hear their names called over the next 2 days. So let's get started. Hello. We got one guy circled. And if he's there, I got serious interest in that. We're now at the point where we're in the middle of the first round. So what are GMs thinking? Is this when you pretty much lean on your scouts and you're out of the equation now? There's still 2 goalies on the board that are elite goaltenders. So if we want Wallstedt, I think we got to make a deal. So now we got to do it. Hello? Okay, great. Deal. Thanks, Kenny. Bye. Good call, guys. And that means, Minnesota, you're on the clock. Roman, you're up, buddy. With the 20th pick in the 2021 NHL entry draft, the Minnesota Wild are proud to select Jesper Wallstedt from Luleå. Hey, good job. At the start that the Minnesota was trading up to pick me was very surreal, and I didn't really know where to go. I hugged my mom and my brother and my dad, an unreal experience. Jag är väldigt nöjd där jag hamnar. Minnesota har verkligen visat att de vill lägga ner allt på mig för att jag ska kunna vara där borta ändå. När är du där borta? Det får vi se helt enkelt. Det känns som att jag har stort fokus här nu. Vi har ett otroligt bra lag i Luleå. Och vi har stora chanser av att kunna göra något kul med den här säsongen. Så mitt absolut största fokus ligger här och nu och göra det så gott som jag kan här. Apropå fokus, jag råkar känna till att du har väldigt bra fokus, en av dina styrkor som målvakt. Jag tänkte att vi skulle testa det nu. Okej, ja, det blir kul. Jag har sett den här på, vad är det, vilka är det som har den? Mästarnas mästare. Ja, jag vet inte. Det kan gå bra och det kan gå uselt. Ja, vi får se hur det går. Jag vågar inte säga någonting innan, men det känns som jag ska ta det här. Ja, bäst av 3 är det som gäller. Åh, det var sådär. Nej, jag tyckte att jag var snabbare, men du fick tag i den snabbare. Jag har bättre grepp. Ja, du hade bättre grepp. Det hade du faktiskt. Jag var snäppet snabbare, men du hade bättre grepp. Så 1-1. 1-0. Okej. Ja, då vann vi det. 2-0. Då har vi förlorat. Det var bättre. Nej, det ska det ju vara också. Ja. Har du köpt nya bara för att du skulle komma? Bara för att jag kommer här. Ja, det är vad du vill. Lagar du mycket mat hemma? Jo, men det blir ändå en del. Vi kan bunkra upp lite matlådor också. Har det alltid varit självklart för dig att käka nyttigt och hela den biten? Nej, det har det verkligen inte varit.
Jag har alltid varit ett fan av mat och morsan och farsan alltid lagat bra mat och sådär till mig. Men jag har alltid tyckt det varit gott med lite onyttigare mat och sådär. När började du förstå att det var ett måste ändå att tänka på om man stoppar i sig? Jag tror nog ändå det var kanske mitt andra år här uppe. Efter jag hade haft mitt tuffa första år när allting gick emot mig nästan. Så då fick jag ändå mer fokus på det och förstod lite mer vad som krävdes kanske. Har du mer olja än det här? Behöver du mer? Mycket mer. Du ser skeptisk ut. Mer och mer och mer. När jag lagar mat ska det vara extra mycket av allt. Men allt gick emot dig, säger du. Hur? Ja, men, eller jag skötte mig väl inte så exemplariskt heller. Men var ny här uppe, ny till att bo själv, ny till att sova rätt och äta rätt och sådär. Så, ja, men då blir det rätt lätt att det blir lite halvdant helt enkelt. Tror du att det också har inneburit att många har sett dig som den här talangen som kanske inte alla gånger jobbat så hårt som han har behövt? Jo, kanske. Men samtidigt så, det var 4 år sedan och jag har fortfarande fått höra till och från att jag inte lägger ner jobbet. Varför kommer det då? Alltså, det måste ju ingen röka utan eld, tänker jag. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag har uppfattat det som de senaste åren har jag slitit väldigt hårt för att försöka uppnå framgång. Och det kommer ju inte direkt. Nu har det börjat tagit fart. Och det känns som att jag har blivit bättre och bättre form för varje dag och varje vecka som går. Lite så liksom. Ja, nu är du på fel och pallar. Vänta, vilken är det då? Den där. Bra. Ja, vi måste tro på den då. Sambo kommer känna, oj, den här killen. He's a keeper. Händer inte mycket här kanske. Oj. Tänk dig när Bulan Berglund ser det här. Ja. Han säger att du bara sitter här och gör ingenting. Vad tror du det skickar för signalet till din tränare? Alltså, jag bjöd dig upp er av en anledning. Jag vill komma och laga lite god mat åt. Ta ett smakprov. Ja, blir det någon mat idag eller? Ja, det är klart det blir. Se om du levererar idag. Riktigt god mat blir det. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ta för dig. Det ser riktigt bra ut. Ja, visst är det. Ja, men det har du gjort bra faktiskt. Mm. Det var ätbart. Ketchupen kan du glömma. Ja, men det har du gjort helt okej där. Du har haft en ganska tuff konkurrensutsatt situation under egentligen alla år som du har stått i landslaget. Det har alltid varit någon väldigt bra målvakt bredvid mig och som jag haft att tampas med, vilket har varit utvecklande för mig. Det har alltid gjort att jag har fått pusha mig för att ge mig en chans och spela matcher. Det är lite speciell situation, tänker jag också. Jag menar, samtidigt som ni ska hjälpa varandra så är ni också konkurrenter om en position där ute på plan. Jo, men exakt. Men samtidigt så vill vi ju båda spela, men vi vill också att laget ska vinna. Det är ju vårt jobb. Vi vill ge laget så bra förutsättningar som möjligt. Vi vet att en kommer inte kunna spela alla matcher, utan den andra kommer också få någon match. Och då gäller det att den är redo den också. Du, jag noterade... Jajamän. Kingen på väggen. Jo, nej, men det fick bli så nu. Precis flyttat till den här lägenheten och han har precis lagt av. Så jag tänkte... Ja, varför inte sätta upp hans tröja på över sängen här? Jag har ändå haft sådana som idol hela min karriär och har ändå följt han sedan jag var väldigt liten. Så. Drömmer man om en liknande karriär för egen del? Ja, det drömmer man väl. Det är väl nästan bortom drömmar. Kan man komma ens i närheten hade det varit nästan förbi mina drömmar sen liten. Vi fick komma och på. Ja, men ingen fara alls. Det var kul att ha er här och ha med er på en hel dag. Kanon, du tar hand om disken så ses vi sen. Då ses vi sen.